det bästa med mitt jobb, det är den relationen som man skapar tillsammans med eleverna. Att få komma hit varje dag, att få vara en del av deras liv, att vara en betydelsefull person. 5 år, och så kan man skriva här under, fick en lillebror. Började egentligen med att arbeta inom socialtjänsten och var väldigt ofta i kontakt med skolan. Och där såg jag väl att jag ville in och göra en skillnad, att kunna gå in och arbeta förebyggande och motivera. I veckan nyfikenhet som jag upplevde att många av de unga människorna inte hade. Jag har gått lärarutbildningen inriktning 4-6. Där jag är utbildad i matte, NO, svenska, engelska, teknik. Och idag undervisar jag matte, NO och teknik. Här hade jag själv en ganska så tråkig bild av ämnena från min skoltid. Och då kände jag att här kan jag gå in och göra någonting annat och kanske få NO-ämnena att bli så där intressanta som de kan bli. Utbildningen har varit omväxlande. Parallellt med den teoretiska utbildningen har vi även haft möjligheten att vara ute på verksamhetsförlagd utbildning. Och det vill säga att vi har varit ute på skolor och omsatt teorin till praktik. Skaffat oss erfarenheter, undervisat i de ämnena som vi vill. Allt från att planera undervisning, genomföra det till att sen bedöma undervisningen. För att passa som lärare så tycker jag att man ska vara strukturerad. Samtidigt som man ska vara flexibel. Empatisk. Kunna lyssna in, känna av. Ta hänsyn till varje individs behov.